Ja, vi vill minnas en författare som har varit här flera gånger. Och det är Börje Hellström som avled i fredags, den 17 februari. Han hade då varit sjuk i cancer i två år och han blev bara 59 år. Vi ska titta på lite bilder. bara för Hans karriär är smått fantastiskt. Han var ena halvan av författarduon Roslund och Hellström. Och deras debut Odjuret kom 2004 och blev en kritiker och publiksuccé. Och boken tilldelades Glasnyckeln för bästa nordiska kriminalroman. Före författarkarriären så debatterade han kriminalfrågor och var en av initiativtagarna till kriminellas revansch i samhället. Och han engagerade sig också i Glömda barnen en organisation för barn i dysfunktionella familjer. Romanen Box 21 kom 2005 och tog sig in på New Yorks New York Times lista över årets bästa kriminalromaner. Och under åren som följde så fick författarparet många priser. Börje Hellström var öppen med sitt förflutna- att han själv varit alkoholiserad och levt ett kriminellt levt liv. men också om hur det sen vände, hur han fick en gudstro och engagerade sig politiskt. Tillsammans med Anders Roslund så skrev Borg Hellström sju romaner. den senaste tre minuter kom- sommaren 2016. Man kan väl också säga att Böckerna är faktiskt översatta till 35 språk. Ja, och det naturligaste var naturligtvis att fråga dig om du kunde komma, Anders Roslund. som är andra halvan av författarduon som har gjort sån succé. Ja, sen 20 år. Ja, och också en, vän, en nära vän, förstås. Och... Ja, jag, jag satt och tänkte på det. Alltså, de första 10-12 åren så tror jag att Börje var i alla mina skrivarlyor. Han var käkade lunch hos oss på dagarna, Han käkade middag på kvällen, Han bodde på sommarstugan. På, alltså, gradvis blev det här en familjemedlem. Mm. Eh, och, och jag träffade min fru samma år. Så Våra barn de, de sa det nu. Ja, men Börje är den vuxne man vi har haft nära. här. Mm. Eh, de sista åren så, så fjärmade vi oss lite grann varandra rent arbetsmässigt men nu, när man, de här 20 åren, då har man... liksom... Det är syskonet som jag bråkade och försonades och skrattade och grät och tog i handen på den här långa resan som, som, som fortfarande pågår. För Böcker är ju så fint. De pågår ju de även efteråt. Mm. Och De ges ut i andra länder som om de vore helt nya fortfarande. Mm. Eller lånas på biblioteket eller så. Men på Jag förstår att det är en stor saknad. Men ni var också öppna om att det var inte var helt friktionsfritt. Ni, ni bufflade med varandra ganska mycket. Och... Det tog oss, vi umgås. Privat väldigt mycket i början, som mm. sagt, och sen förstod vi att om vi ska fortsätta med det så sliter vi sönder varandra för att både vara beroende av varandra arbetsmässigt och det här syskonskapet eller familjemedlemmen, det höll ju på att, att just slita isär oss. Så att vi kunde ju inte ens åka bil utan att bestämma musiken, alltså det, vi kunde inte vara var vi skulle käka lunch. När vi åkte flygplan, vi åkte 60 utlandsresor tillsammans för de här olika publiceringarna utomlands, så Satt jag ofta fram och han bak. Så vi kom ut i var sin utgång, så förlaget som skulle möta oss förstod ingenting. Någon ens blev vi bokade på samma rum, och då var det katastrof. Men hur skulle du beskriva honom som person? Han är verkligen, vi är väl alla två personer, men börjar vara ytterligheten av de här två personerna, och det är kanske är det man förälskar sig i. Vi hade ju en förälskelse från första dagen, en, en yrkesmässig platonisk förälskelse. Eh, han var nu har det gått några dagar. Vad kan man säga nu? Det känns jättekonstigt. Eh, otroligt skämtsam, humoristisk, allt det ett garv. Alltså när han fick diagnosen då ringde han mig. Då var jag i Danmark. Eh, och Då berättade han hur det hade gått till när han fick diagnosen av läkaren. Cancerdiagnos. Då hade läkaren försökt lämna detta besked, som är ett tungt besked. och började mött med en blick och så sa han, att kommer jag tappa allt mitt hår att har inte haft hon sen han var 20 år. Mm. Så på något sätt, den personen, skämtsam, humoristisk, happy-go-lucky krockade ju kraftfullt med den andra personen, som jag då gradvis lärde känna. Den, så vi grävde ju ur varandra mm. för att skapa karaktärer. Och då, då ibland kunde jag sitta... Jag hatar att du ser rakt igenom mig, Anders. Mm. För det var så få som man släppte in. Där inne fanns ju en rastlös, orolig... Vi pratade otroligt mycket tyvärr om det vi pratar om nu, vi pratade mycket om gemensam dödsskräck. Vi pratade om ensamhet. Den personen fanns ju också där och krockade mm. och mötte. Men då blir man ju också en rik och bred person. Och ett väldigt tufft förflutet som han ju hade. Han gjorde ingen hemlighet av det. Han hade... Det um, fanns ju olika vägar in i kris. Kriminellas revansch i samhället. Han var en av elva grundare, som mm. du sa. Och uh, hans väg var mindre kriminalitet och mer beroende. Det var, det var drogerna som hans väg in, det finns ju två vägar. Självklart så kantas det då av kriminalitet också. Och från början när vi började jobba så ville han inte kännas vid den där ryggsäcken. Vi hade jättemycket samtal om det, här men ryggsäcken är ju du. Ryggsäcken är ju jag. Det är ju det mötet vi mm. har och, och vi är vem vi är. Man försonades med den ryggsäcken och så kan man använda den till någonting mm. annat. kraft eller i det här fallet skrivande. Mm. Och framförallt en kunskap om den undervärlden som ni hade stor användning av naturligtvis. Ja, och ett kontaktnät som förvisso också var gemensamt. Men, men alltså som, som Där man kan mötas, om man vill, berätta om en värld mm. som, som inte bara blir underhållning, det var självklart det som mm. är syftet när man skriver kriminalromaner men också en faktavärld där man får ta läsaren i handen, och till nya miljöer. Som vi tyckte att vi tillsammans hade väldigt stor kunskap om. Och box 21 kommer jag ihåg särskilt med hur ni var inne i de här fasansfulla eh, handel med unga flickor och så vidare. Och det var på en tid när man sa att Sverige har ingen traffic till och, med, till och med förlaget undrar. Finns det här lite grann? Sådär. Mm. Och vi var ju med i polisens arbete vi, mm. när de, bara några månader senare så spängde man de första lägenhetsbordellerna så alltså den här boken blev ju på något sätt en spegel av det som mm. man mötte för första gången. Så... Men det är också så att min bild av honom är ju väldigt mycket att han, han hade ett sånt sådant socialt patos också. Han, han ville så gärna eh, se dem som hade det svårt och han kanske såg dem också väldigt tydligt eftersom han kände igen någonting i sig själv. Jag tror till och med de som blev sedda kände sig just sedda. Mm. Och det är också en konst att, att eh, flickan under gatan, är ett annat exempel där vi, där vi jobbade just med utsatta, i det här fallet unga tjejer. Och då, hur fortsätter man det? arbetet till boken är klar. Jo, då kan man bli kontakt med han, den som pratar om hur man kommer in på ett behandlingshem eller så som de här flickorna behövde. Mm och Där fortsatte ju, både vårt men också hans arbete tydligt. Det var ju... han, han, han var ju, som du säger, mitt... Lena hade han fått den här tuffa diagnosen, cancerdiagnosen men han planerade hela tiden framåt. Ni var på väg och skulle resa till London. Alltså så sen så Bara för fyra, fem dagar innan det här dödsbeskedet så, så bestämde vi... om för Där ska Three Minutes, som den heter, tre minuter, senaste boken kommer ut vi, skulle åka, dit, vi åka, skulle åka dit i mars, och om, om vi skulle åka dit tillsammans eller om bara jag skulle åka mm. dit, eftersom han kände sig lite risig. Någon veckor innan så skulle vi ta en fika. Jag hälsade, de sista besöken var ju på Karolinska sjukhuset och på Huddinge sjukhus. Och så där. Och då, jag kommer ihåg ett av de sista besöken. Då var det en kvinna, en fantastisk vårdare, som, som, som var ganska nyanländ som hade svårt med svenska språket. Men hon tittade på Börje och han på mig och sa han, han är glad. Det var så jävla fint! Mm. Och det var väl det, det där eh, att, att inte ge upp. Du och jag pratade i mm. barnen för en vecka sen, mm. och du frågade mig hur det var. Och han sa ju själv att det var ju hans, vi fram, det är klart att mm. det kommer att gå bra. Mm. Eh, och det trodde han in i det sista? Det, det var han övertygad om. För mm. att, eh, men det är klart, de, när, när tiden blir knapp och man, kroppen börjar förlora mm. så, förstår man kanske också gradvis, men man måste i sinnet vara på väg mm. framåt. Och det var Börje och vi. Mm. Ja, eh, Jättebra att du kunde komma in. Vi tyckte Det var så viktigt att minnas honom. För det är en otrolig resa ni har gjort tillsammans, och som han har gjort. också i sitt liv. Jag känner mig oerhört glad för Börjes skull. Och, och, ja. och, och just att förlora en familjemedlem på det här sättet det är så starkt. Så, så, tack och så får vi säga att Det som är så bra med böcker är ju att det han och ni har gjort tillsammans det lever ju vidare. De Inte bara i Sverige, ju. utan i massor länder. Ja, och till och med i min författare där har jag 27 börjar, Var jag än vänder mig så ser jag honom. Det är ja. bilder av författarskapet, mm. så det finns kvar. Mm. Vad eh, skulle ni ha skrivit om, tror du, för ämne om ni hade fortsatt? Vi hade faktiskt bestämt oss för att det var sista boken den förra, för att vi det var det. hade glidit isär eh, lite grann rent arbetsmässigt och, och börjat titta på andra världar, men... Eftersom böckerna... precis som du sa, Vi åkte runt och pratade mm. om böckerna. fortsatt. Så författarskapet levde, men vi hade gradvis... Men det sa vi efter tredje boken också, sista, att, ja, att det var den sista. vi sagt ja. hela tiden. Och du fortsätter, som tur är. Men när det gäller början så får man läsa de som finns. Ja. Mm. Tack så mycket mm. för att du kom hit och pratade alltså om Börje Hellström som inte längre finns bland oss, men finns i sina böcker.